När vi tittar på individens möjlighet att välja vad hon vill konsumera, så måste vi börja med att titta på vad hon faktiskt måste anpassa sig efter. Om vi då tittar på en situation att vi är intresserade av att undersöka exempelvis antalet kaffekoppar eller antalet kanelbullar eller luncher eller någonting sånt som den här individen är intresserad av, kurslitteratur som den här individen är villig att köpa, så kan vi då avsätta det på x-axeln, den horisontella axeln, i form av då antalet som vi kan köpa. Och sen så kan vi då avsätta varan Y, som är en annan vara, eller om vi förenklar världen ännu mer, till alla andra varor som den här individen är villig att köpa på den vertikala axeln. Individen har då en inkomst av något slag, och de ska räcka till individens utgifter. Och i det här fallet så har vi då begränsat individens utgifter till att vi konsumerar varan X och vi konsumerar Y, hur vi nu definierade Y. Och eftersom vi utgår ifrån att normalt sett så är individen en pristagare. Man går in i en affär och konstaterar att prislappen säger att den här varan kostar si och så mycket. Kunden gör det, eller konsumenten gör då bedömningen att det är värt att köpa den eller det är inte värt att köpa den. Alltså accepterar man eller också inte accepterar man det varupris som gäller. Så att vi får då i generella former inkomsten, en viss summa pengar här då, och det ska räcka till då priset på x multiplicerat med antalet x som jag konsumerar och priset på y multiplicerat med det antal y som jag väljer att konsumera. För att kunna rita det här då i den här figuren vi har framför oss då, med x på den horisontella axeln och y på den vertikala, så får vi skriva om den här budgetekvationen till en budgetrestriktion. Vi får skriva om den då så att vi får y, alla andra varor eller den andra varan, som en funktion av varan x. Och vi ser här då att vi får då två delar av den här rätta linjen. M genom PY, ja, det talar då om jag har en viss inkomst M och jag möter ett visst varupris PY på våran Y, så ger det här då det vertikala interceptet, och det anger då hur många Y individen maximalt har råd att konsumera. Och sen har vi då riktningskoefficienten på den här räta linjen som ges då av relativpriset, som det kallas, priset på X dividerat med priset på Y. Och den anger helt enkelt hur många Y-individen måste sälja för att ha råd att köpa ytterligare ett X. Om vi har då en inkomst M1 och vi möter varupriset PY1 för varan Y, så ser vi här då längst upp på den vertikala axeln att det här talar då om att jag kan köpa så här många Y och ingenting annat. Hade jag gjort samma beräkning i X-led så hade jag då fått det horisontella interceptet, det vill säga inkomsten 1 dividerat med priset PX1. Och det innebär ju då förstås att jag kan bara dra en rät linje mellan de här två punkterna. Och vi får då individens budgetrestriktion här då. Som då har i det här fallet då lutningen minus PX1 genom PY1. Det vill säga individen måste göra sig av med PX1 dividerat med PY1 stycken Y för att ha råd att köpa ytterligare ett X. Anta till exempel att priset på X är 10 kronor och priset på Y är 10 kronor. Då får vi alltså att för att ha råd att köpa ytterligare ett X för 10 kronor, så måste jag sälja ett Y som ger mig 10 kronor. Så riktningskoefficienten i det här fallet då minus 1. Om vi då ändrar lite grann här, vi till exempel fördubblar priset på X. Ja, då ser vi då nere på den horisontella axeln här att jag har råd att köpa hälften så många X som tidigare. Men det påverkar ju inte Y-led, så att jag får nu en budgetrestriktion som är dubbelt så brant. Vi ser här då PX2 genom PY1 är lika med 2PX1 genom PY1. Fördubblar vi priset på Y också, så får vi nu då en nedåtvridning på vertikala axeln. Och vi konstaterar nu att vi har då en budgetrestriktion som är parallell med den ursprungliga. Och min valmängd har i det här fallet halverats. Om vi nu då dessutom fördubblar inkomsten så vi får M2 pengar, ja, då ser vi ju då i den här ekvationen här till höger att det är exakt samma situation som vi hade i utgångsläget. Så nu har vi fördubblat alla priser, både varupriser och inkomsten, och vi har då konstaterat att den reala ekonomin, den faktiska ekonomin, har inte påverkats överhuvudtaget. Så vi ligger kvar på samma budgetekvation som vi hade i utgångsläget.